All right. Canopywalk heter den här. Vi är i en bit utanför Accra. Oj, oj, oj. Det är ganska högt. På en tur i regnskogen. Och det är väldigt högt. Men det är också väldigt vackert. Oh, shit. Och det är högt som sagt. Men det är vackert. Jag njuter. Får hålla mig i här samtidigt. Canopywalk som sagt. Och det finns typ flodhästar och elefanter och antiloper och sånt här. Vi får väl se om jag får med dem på film. Inte säkert. Se om jag kan få med mig själv här också innan jag går vidare. Usch. Shit. Det är högt. Jag svettas. Det är för att det är regnskog. Och ja, för att det är ganska högt. Ta mig till nästa avsats snart där. Snart där. Made it.